Tjenare, tjenare och välkomna till fredag igen. Det var en vecka sedan, fast då kom det ingen video för då var jag på Legur. Men idag är det fredag och då är det video. Och den här är för sent inspelad, den skulle typ ha varit inspelad igår som senast. Så att den skulle kunna komma upp lite skapligt idag, men nej, gjorde den inte. Ja, här står jag i Fear Beast. Kollar på min lilla ME-terminal. Sen har jag en hand där, en jättekonstig hand. Den ingick i det här Power Armor-moddet. Och jag har även fixat tillbaka rustningsdelarna. De här två som jag hade har jag faktiskt tagit till Creative. Men de här har jag gjort nya och sen har jag gjort lite uppgraderingar till dem. Nu såg jag att det fanns en funktion när jag använder den här, för då håller man in shift. Så såg jag att det fanns en funktion. När jag håller in shift så åker jag långsamt. Så den funkar jag tydligen hela tiden. Måste den ha gjort. Fallskärmen alltså. Den som jag dog lite grann av förra gången. Så den var häftig. Och idag ska vi... Det blir lite kortare video. För att den kom upp så sent den här. Idag ska vi fixa här. I den här lite. Jag har lagt in byggt batteri. Nu hör jag en zombie här någonstans. Där. Men det är en till här. Nej, det gick inte. Då tar vi hand om dig först. Och sen ska vi se. Oj, vilket buggat ljud. Ni ser att jag har en turtle där också. Jag har experimenterat lite med dem. Jag ska få se om jag visar någon liten grej med dem. Ska se, då har jag gjort så att jag har till en pickaxe och en yxa. För man kan ha massa vapen på de här. Och då vill vi ha en snabb pickaxe och en snabb yxa. Det drar lite mer, men det ska nog gå bra. Jag vet inte hur jag laddar upp dem, men... Är det något som ryker? Okej. Okay. Nu är det en massa skit som spånar in bakom här. Jag hatar dem här. Ska se om man börjar viska snart. Viska då. De viskar alltid massa äckligt, de här. Där. Oh, jag hatar. Särskilt när man är nere i en gruva och är helt ensam. Inte har någon Skype. Och så tror du att du har lämnat Skype på. Det låter som att det är typ Derivat som sitter och viskar. Oj, shit. Aj. Men man tar absolut inte mycket skada den här. Trots att jag inte har så grymt mycket. Den här ska vi inte titta på. För den där kommer spränga runt. Spränga runt. Jag kan inte prata. Spränga sönder kommer han göra. Och jag vet inte varför hela mitt slott, som inte är så mycket slott just nu, men varför det är så här söndersprängt. Kan ni lugna ner er? Kanske borde ha tänkt på att sova innan, men nu jag tror inte jag har ull här. Gå till fallskärmarna. Lugn. Så, tack. Nu ska jag se om jag kan. Nej, just det, jag är i uppgraderingen i den där. Ska vi se om man kan... Nej, det var inte sån. Vi slänger ut ett par stenar här. Ja, det där är snabbt. Det där är snabbare än Diamond Pick. Och så tar vi och lugnar ner oss med zombie-invasionen här lite, tycker jag. Såna här arga också. De har 5 extra hjärtan och sen slåss de hårdare och är snabbare, tror jag. Fick vi en hjärna. Man kan göra något i Thumbcraft med dem där, vet jag, men... Jag vet inte vad. Nu plingar Steam också. Vad bra att jag inte gick offline. Sådär. Tabba ner, det var farliga saker. Jag hörde att det började knaka lite här när mina ben slog sönder. Här är typ 100 creepers. Det kommer zombies också. Det verkar inte som att jag gör så mycket i det här avsnittet mer än att döda dem. Så se om vi kan kasta i lite skit här i. Så... Vi kan kolla om det finns någon mer cool uppgradering till någonting här. Lite armor såg vi med gjorde i förra avsnittet. Iron. Hur gör man iron och diamond plating undrar jag då. Iron plating. Alltså, vad är ert problem? Heter det inte iron plating? Basic plating, okej. Okay.
Basic plating har vi där. Tin gear, ja men då. Såna här gjorde jag ju förra, det är jag ganska säker på. Tin. Och så tar vi iron. Så. Jag har ju hur mycket iron block som helst här alltså. Då gör vi till skorna också. Så då är det två sådana här nära. Och så. Och sen var det bara iron runt. Sådär. Då ska vi ha en full armor som man typ är odödlig. För det går att göra så att man har massa sprintassist och grejer. Så att då blir det fruktansvärt snabb. Och odödlig. Som ni ser sådana här jetboots och allt vad det är. Kan vi dra upp armorn på dem här lite också? Mer sådär, man blir långsammare med större batterier och sådana grejer, men det är sånt man kan ändra om sen. Om man lägger på massa grejer. Ja, nu blir jag väldigt långsam. Så då måste jag fixa sprint boost till snart, men jag kan ju ta och flyga idag istället med den här lilla pinnen. Jag tänkte att vi ska ha en turtle som går omkring och minar lite så man får lite grejer. Och det här är lite jobbigt. För nu sitter man fast i luften liksom när jag håller in shift, vilket jag måste göra. När jag teleporterar sig. Som ni ser, det går ju väldigt långsamt att ramla ner och då tar du ingen skada alls. Men den går även att slå på i sista ögonblicket. Nu såg jag alltså. Så, tack. Vill inte ha massa läskiga gubbar som smyger utanför fönstret. Så, shit, vad långsam man blev alltså. Kan vi lägga av lite levlar? Nu är den nästan full den här. Där. Tillfälligt avbrott. Kommer folk och springer i rummet där. Då tror jag, inte minns helt fel, att vi ska ha en liten diamond pick här. Till mining turtle. Mining turtle har vi där. Ja, en diamond pick. För de här, varför fick jag med mig en extra diamant där? Var det där diamond nuggets jag precis såg? Ja, men titta. Det kan man undra vad man ska ha det till. Det finns säkert massa grejer. För det finns allting i det här spelet. Eller, inte spelet, men i modpacket. Och så. Har vi någon kol? Titta. Det finns ju allting. Tar av mig lite armor här nu, tror jag. Så jag inte blir så tung. Och sen kan vi göra torches av det där. Så får vi en extra slott. Nästa avsnitt av Firebase tänkte jag börja lite med. Vad heter det då? Det blev lite antiklimax här när jag tappade orden helt. Vad heter det andra magimodet? Ars Magica heter det. Det tänkte jag kolla lite på i nästa avsnitt. Det skulle kunna vara något intressant. Jag vet dock inte riktigt när nästa avsnitt kommer ut, men det blir någon gång. Jag har ju Fortune på någon pick här. Den där har jag på. Fortune 1. Oj, shit, vad den var långsam om man jämför det. Man kan göra så här, tror jag. Ja, nu hade jag inte några skills där, men. Ja, det ska gå att flicka över så här på något sätt, tror jag. Så gäller fortune. Eller nej, förresten, nu tänker jag fel. Det är att du kan hugga så att durabilityn går på en annan pick. Så är det. Om du har en pick du inte vill använda slut på, så tar du en lägre tierad pick och avsluta jobbet med, så dras durabilityn på det. Gammalt Minecraft-knep som inte är så gammalt för mig, eftersom att jag knappt kan det och typ lärde mig det igår. Nej, det gjorde jag inte, men nästan på. Så gör vi en crafting table. Vad äcklig den ser ut, den här masken. Ser ut som värsta rymddykardräkten. Nu rymddykardräkt är någonting, men rymddräkt skulle det kunna vara.
Så. Och sen gör vi så. Så placerar vi den där. Och så placerar vi turtlen där. Så lägger vi in lite kol här. Och så skriver vi excavate. Oj. Och sen tar vi då 8. Tror det ska vara så. Ja, titta. Vad duktig han är. Nu börjar han sin lilla färd här nere i djupen. För då är det en 8x8 kvadrat han ska hugga bort. Kolla vad duktig han är. Sen kan vi lägga in lite mer kol igen kanske. Så fyller han upp sitt lilla inventory här och så går han och lämnar i lådan. Ska vi ta och... Är det så? Ja. Waypoint där. Så gör vi... Den där kan vi ta bort. Så gör vi en ny som vi får heta Turtle. Så. Den. Så. Det är, jag kan ju faktiskt sitta och titta på de här ett tag. Jag körde med de här på en liten test Firebase-server jag hade för någon, kan det vara, 3 månader sedan. Och då hade jag såna här överallt som grävde ner i djupen. Oj, tjena. Du är inte snäll. Här har jag tydligen varit. Det har jag ingen aning om. Jag är för icke närvarande på den här servern, så jag vet inte vart jag har varit och inte varit. Men den här var cool i alla fall. Och jag hoppas att ni också tyckte den var cool. Och jag hoppas att ni har sett CS-klippet som blev väldigt mycket visningar på, som jag la upp senast. Jag postade på CSGO Reddit också. Och jag tror det är mestadels därför som det blev så grymt mycket visningar. Men alla har sett det ju bra att få publicitet förutom de dåliga. Nu vet jag inte vilka de dåliga skulle vara, men det finns det säkert. Typ att köpa sina prenumeranter. Eller göra dem själv. Det är inte så bra. Tycker inte jag. Men det kanske är någon frivillig som tittar på det här. Som inte är tvingad för att... Jag vet inte. Jag har ingen privat armé eller något sånt som jag skulle kunna hota någon med. Men kanske är en idé. Som jag borde fundera lite mer på. Eller inte. Det kostar pengar. Ganska rejält. Där har jag inte en mätare. Jag tror det där är typ ström ute i hörnet. Om ni ser att det står 19,3k. Det står säkert för kilojoule eller något sånt där. Men nu såg jag här att nästan 15 minuter har gått. Och jag tänkte försöka hålla, i alla fall idag, ett ganska 15 minuters avsnitt. Jag vet inte varför jag skulle ändra på mina rutiner från att springa över tiden med 2 timmar just idag, men någon gång ska vi vara den första att hålla en avsnittstid. Ja, hade ni inte sett CS-videon, den där, som jag tyckte var rolig, där jag NV5 klurtrar, så får ni gärna göra det. Annars kan ni få kolla på andra videor eller gilla eller något sånt. Så hörs vi i nästa video som kommer på söndag. Då blir det nog Just Cause 2 skulle jag tippa på. Eller Splinter Cell. Men Just Cause 2 är mest roligt. Det börjar gå bra där. Och är roligt. Ja, men nu drar jag över tiden så där igen. Som jag sa att jag för en gång skulle inte skulle kunna... Ja, nu drar jag ännu värre här. Så, kan vi titta ordentligt. Oj, det var ravin där nere. Det var inte bästa stället att gräva på det, men... Det är bara att flytta den sen och sätta här bredvid. Så kan han gräva bredvid ravinen nästa gång. Och nej, det där var bara ett torn som växte där nere, som jag byggt där nere. Ja. Tack så mycket återigen, så ses vi i nästa video.